Hej och välkomna till det här passet som ska handla om social collaboration under huven. Jag heter Fredrik, jobbar som systemutvecklare på Sitevision. Och det här är... Och jag heter Karl Eklöf och jobbar som... Ja, jag vet inte vad jag gör, men... Ja. Innovationschef är jag på. Ni har sett mig tidigare idag, eller igår till och med. Ja. Det här passet hade vi tänkt kommer innehålla lite gott och blandat. Det kan bli ganska tekniskt emellanåt, men vi hoppas att det passar för alla som är här. Agendan som vi hade tänkt för idag. Vi tänkte prata om användarhantering i social collaboration. Och det innefattar bland annat användaridentiteter, användarfält och även användaridentiteter i Citation Cloud och SAML. Vi kommer ge en väldigt snabb överblick över det publika API och vilken social collaboration-relaterad funktionalitet som exponeras via API. Vi kommer prata om dokumenthantering och då specifikt integrationen mot Office. Vi kommer prata WebDAV och vi kommer prata tips på felsökning när någonting inte fungerar i dokumenthanteringen. Och vi kommer avsluta med att prata om live-uppdateringar och lite bakgrunden bakom live-uppdateringar och hur man konfigurerar för att få igång live-uppdateringar i tidslinjen. Målet med den här workshopen är att ni ska få en förståelse för hur användarhanteringen är implementerad i social collaboration just. Hur funktionaliteten bakom dokumenthanteringen och live-uppdateringen i tidslinjen fungerar. Men vi vill även visa vilka möjligheter man som utvecklare har att implementera egna lösningar i social collaboration. Ja, som sagt, jag heter Fredrik Larsson Stigbäck. Har jobbat 4 år som systemutvecklare på Sitevision. I social collaboration så höll jag på med implementationen av användarfält och dokumenthantering. Och ja, för tillfället är det mycket JavaScript-knackande. Jag blir klar med nya klienten. Jag sitter även på vår second line support emellanåt, så att det har säkert hänt att ni har fått svar på lite kluriga frågor som ni kanske har haft. Och Kalle, ja, har vi? Ja, precis. Alla vet hur man är. Det är bra. Det är bara åka. Och om ni har frågor på det som vi går igenom här så kan vi ta dem i slutet på passet. Eventuellt så kanske vi kommer gå över 5 minuter för det är en ganska mastig agenda det här då. Nu ska vi se. Ska börja prata lite grann om sociala användaridentiteter. Jag kommer prata om vad är och hur skapas användaridentiteter i social collaboration. Och hur hänger användaridentiteten ihop med Sitevisions vanliga användarobjekt. Och sociala användaridentiteter, eller kort och gott användaridentiteter, det är ett koncept som tillkom i och med att vi gjorde social collaboration. Och det fungerar som så att första gången som en användare loggar in på en webbplats så kommer den personen få en användaridentitet automatiskt genererad för sig. Den här användaridentiteten, den är unik per webbplats och den knyter samman all social-relaterad information om användaren på den här specifika webbplatsen. Så man kan säga att kontakter, användarfält, profilbild och så kan man hitta via den här användaridentiteten. Och man kan även säga att den här användaridentiteten ligger som ett lager ovanpå Sitevisions ordinarie användarobjekt, eller den användaren som man loggar in med. Och man har olika användaridentiteter på olika webbplatser, men de kommer mappa till samma bakomliggande användarobjekt. Så den här användaridentiteten är, jag vet inte om jag sa det, den är unik per webbplats. Och tanken med att göra de här användaridentiteterna unika per webbplats, det är att hantera fallet då användarna ligger i en katalogtjänst och man vill visa olika information om en användare på olika webbplatser, men man vill kunna logga på sig med samma användaruppgifter och man vill inte då behöva lägga upp en ny användare i katalogtjänsten för att åstadkomma det här. Ett exempel på det här, och det skulle kunna vara att man har en intern och en extern webbplats. På
På den interna webbplatsen då har man en viss profilbild, kanske från senaste firmafesten. Du kanske har användarinformation, kontakter och sånt som är helt annorlunda mot det du har på din externa webbplats, som en helt annan profil egentligen. Och genom att göra de här användaridentiteterna unika per webbplats så hålls social-relaterad information separerad mellan de här användaridentiteterna. Och som jag nämnde i början så genereras de här användaridentiteterna automatiskt första gången som man loggar in på webbplatsen. Det problemet som kan uppstå då, det är ju att om jag loggar in på en webbplats som har social aktiverat, jag får min användaridentitet genererad för mig. Och så har jag satt upp min profilsida, jag lagt till min profilbild och piffat allting perfekt. Och så ska jag börja lägga till kontakter. Och då börjar jag söka efter Kalle till exempel. Han är ju head of innovation, så han vill ju ha mig i mitt kontaktnät. Men när jag söker efter Kalle så hittar jag inte honom då. Och då är det så att då kan det vara så att inte Kalle har loggat in och alltså har inte fått den här användaridentiteten genererad för sig ännu. Och vad gör vi då när vi har det problemet? Och i det fallet om man har användaren, eller Kalle då, att han ligger i en katalogtjänst, så finns det ett sätt att komma förbi det här då. Jag kan visa. Om man går upp på webbplatsen. Ser ni alla? Nej, men... Vad hände? Ja, men den är utanför bilden. Men dra ihop. Jaha, jag får fimpa ihop det här. Så drar du över något. Så. Ja, så går det. Nu så. Om jag då högerklickar på huset här. Tar egenskaper. Och sen... Ser vi, eller? Ja, en stor text. Den där skiten som är... Går vi bort till fliken social collaboration? Nej, nu är det så klart. På säkerhet. Katalogtjänster. Vi öppnar katalogtjänstkonfigurationen här. Och vi bläddrar i den här katalogen. Och sen så utifrån en delgren här i katalogträdet så kan jag högerklicka. Och välja skapa användaridentiteter. Det som händer då är att användaridentiteter kommer genereras för samtliga användare på den här delgrenen i katalogträdet. Och på så sätt behöver inte användaren logga in för att jag ska hitta honom när jag söker efter honom. Är det en live-koppling eller är den engångs? Den skapar användaridentiteten så att, och där finns en live-koppling mellan uppdateringar i katalogen och sen. Mm. Ja, så det är live. Precis, exakt. Och när man kör en annan inloggning då, typ via SAML och så, då har man ju ingen katalogtjänst. Så då kan man inte förvärma användaridentiteter på det här sättet då. Men det är någonting som Kalle kommer prata lite grann om lite senare. Ja, och vad vore användaridentiteterna om vi inte kan visa vilken information som de här användaridentiteterna innehåller. Och det tar oss raskt vidare till det som vi kallar för användarfält. Jag tänkte gå igenom lite hur användarfält konfigureras och tillsammans med en katalogtjänst. Vi kommer gå igenom lite grann om sökbarheten på användarfält. Och vi kommer ha en liten demo på exempel på hur man kan använda sig ut av användarfält för att söka fram information och gruppera information om användare. Vet inte hur många här som har kör social idag. Är det många? Ja, det är några stycken i alla fall. Här på vår profilsida i alla fall så har vi en profilbild och sen ligger användarfälterna här ute då. Och de här användarfälterna kan konfigurera så att antingen användaren själv kan redigera de här värdena eller så kan man läsa in de här värdena från en bakomliggande katalogtjänst. Och jag tänkte visa lite grann hur de här användarfälterna konfigureras. Och användarfälterna de hittar vi uppe på webbplatsens webbplatsegenskaper. Fliken Social Collaboration. Vi går till inställningar. Och här ser vi de användarfälterna som är definierade för webbplatsen.
Den här lilla databasikonen här, den indikerar att det här användarfältet mappar emot ett attribut på en användare i en katalogtjänst. Om jag klickar upp det här så ser vi, här fyller man i namnet på användarfältet, lite beskrivning, vilken typ, man ska ha en ikon och så vidare. Nu kanske inte det där var det bästa, vi kan ta en förnamn istället. Och här, tillåt förändring av fältvärde. Om man kryssar i den så kan användaren själv redigera det här värdet. Sen har vi lite validering, om man ska validera det som användaren anger och så vidare. Under fliken katalogtjänst, där anger man om det här fältet ska mappas emot ett attribut i en katalogtjänst. Kryssar man i läs ifrån katalogtjänst så kommer det här fältet att läsas in och uppdateras automatiskt ifrån katalogtjänsten. LDAP-attribut anger vilket attribut i katalogtjänsten som det här användarfältet ska mappa emot. Och uppdatera fältet i katalogtjänsten när värdet ändras. Det innebär att om användaren själv kan redigera det här fältet, om man kryssar i den där, så kommer det här värdet att skrivas tillbaka till katalogtjänsten. Värt att notera om det då det är ju att dels så måste ju katalogkonfigurationen uppe på serverobjektet tillåta att man får skriva tillbaka till katalogtjänsten. Och det andra kriteriet är att användaren själv måste ju kunna skriva sina värden till, det är en konfiguration i katalogtjänsten. Ja, det var lite om katalogtjänstkopplingen, men det som gör jag ska titta på. Men det som gör användarfältena kraftfulla och användbara, det är egentligen sökfunktionaliteten. Och de här användarfältena, de indexeras automatiskt och läggs in i vårt användarindex. Och under fältnamnet sökindex anger man under vilket fält som det här värdet ska indexeras i användarindexet. Och använd som standardsökfält kryssar man i om det här användarfältet ska kunna bli sökbart ifrån de moduler som finns i Social Collaboration som har sökfunktionalitet. Någonting mer. Nu tänkte jag köra en demo på hur man kan använda sig av användarfält. Dels för att söka fram användare, men även för att kunna gruppera användare utifrån exempelvis vilken avdelning som de jobbar på i en organisation. Stänger ner där. Går till profilsidan här. Nu ser vi väl. Här, liknande användare. Här har jag lagt upp en länk som visar liknande användare. Och vad är då liknande användare? Jo, det har definierats som alla användare som har, jag vill lista alla användare som har en titel och eller ett kompetensområde vars användare som sidan som jag står på. Är ni med? Mm. Så klickar jag på den här länken då. Så kommer alla användare som har titeln utvecklare och eller kompetensområdet Java att listas. Och på det här sättet kan jag navigera mig emellan eller fram till potentiella kontakter som jag vill lägga till som kontakter. Ta Kalle här till exempel. Han har titelchef, kompetensområde Java. Jag visar liknande användare för Kalle. Då får jag alla som har titelchef och eller kompetensområde Java och så vidare och så vidare. Så det är ju kan ju vara användbart. Ett annat exempel som jag tänkte visa, det är det här hur man kan gruppera användare utifrån vilken avdelning som de jobbar på. Kanske ska tillägga en sak. Den modul vi har använt här är vad heter den? Lista sök. Söklista för personer, ja, heter den. Ja, precis. Och i den kan man spesa ett sökuttryck då. Och ställa en sökfråga för att få ut hämta ut användare som matchar den här sökfrågan. Nej, den tillhör social, tror jag. Social. Ja. Mm. Så har man en extern sökmotor så ska man inte det, man har bara social. Ja, så finns det där. Mm.
Precis. Och det andra exemplet som jag tänkte visa då, det är det här att visa hur man grupperar användare utifrån vilka avdelningar som de jobbar på. Och på samma sätt som i förra exemplet så använder vi den här söklista av personer. Som jag trycker på länken här support så listas alla användare som jobbar på supportavdelningen. Kan jag gå tillbaka här. Och om jag nu till exempel då skulle vilja skapa en ny sida för alla utvecklare eller alla som jobbar på utvecklingsavdelningen. Så är det väldigt smidigt. Här är den här menyn som jag pekar ut på min profilsida. Här har vi support, här har vi sälj. Och jag väljer att skapa en ny avdelning. Jag kallar den för utveckling. Och så väljer jag avdelningsmall här. Och det som är speciellt med den avdelningsmallen är att vi har satt upp ett metadata, ett envalsmetadata som heter department. Och det innehåller de avdelningar som finns i den här organisationen. Så när jag publicerar sidan så måste jag välja vilken avdelning som den här sidan ska gälla för. Så jag skapar sidan. Och så publicerar vi. Och här måste jag då välja en avdelning. Jag väljer utveckling. Slutför. Jag laddar om sidan. Och nu har jag fått upp en ny länk här då, till utvecklingsavdelningen. Och när jag trycker på den så listas alla användare som jobbar på utvecklingsavdelningen. Så det är ett väldigt smidigt sätt att kunna göra. Man kan tänka sig att man bygger organisationskartor utifrån det här konceptet också då. Det som händer här om det på den här sidan ligger också en sån här söklistning av personer. Där man kan definiera den här sökfrågan så har jag ställt en fråga som säger att hitta alla användare. Jag kan gå tillbaka till mig här. Som har avdelning satt till det metadatavärdet som vi satte på den här mallen, det vill säga utveckling. Och ge mig alla användare. Så på så sätt kan man göra en sån listning då. Och jag tänkte visa koden för det här också. Ja. Det är tre rader. Vi jobbar mot Citations publika API och den säger hämta mig user field department som mappar till och så plockar jag ut metadata till från sidan som vi satte till utveckling när vi publicerade sidan. Så väldigt lite kod för ganska schysst funktionalitet om jag får säga det själv. Det är egentligen en enradare för att göra det just det vi gjorde. Ja. Men lite och nu är det väl lite mer så här om man har vi har ju inte så att man kan välja flera eller ett värde från flera här, utan man kanske får fixa till det om man skriver om man hade jobbat på flera avdelningar och separerat med kommatecken och så här, då hade man ju fått göra lite mer meck i sökfrågan här. Det handlar ändå om ändå bara om sträng operationer här. Ja, precis, exakt. Så det är väldigt enkelt. Ja. Ja, och då med det så tänkte jag lämna över till Kalle som ska prata lite SAML i Citevision Cloud. Just det som vi har sett egentligen, som Fredrik har visat lite grann, allting bygger på de här användarfälten som vi populerar med information. Och det här ser lite annorlunda ut när vi hamnar i cloud. Vi vill ju fortfarande ha in den här informationen i användarobjekten, eller Identitet. Ja. För att kunna söka på dem och så vidare. Så att vi måste på något sätt populera den här informationen som normalt sett kommer från katalogtjänsten, precis som Fredrik visade. Och då använder vi oss av en federering. Och vi använder standarden SAML 2.0 i cloud. Och det här kan ni, det behöver inte vara cloud. Ni kan köra det här i era egna miljöer också om ni inte har en koppling från Citevision till er katalogtjänst. Och det här funkar så här att när en användare sitter på sin arbetsplats och går mot, alltså öppnar en adress mot cloud, i en webbplats som ligger i cloud, så kommer Citevision direkt att säga att ja, men du är inte inloggad här.
Och sen kommer den redirecta tillbaka till en intern server. Och det här kan skilja lite grann av vad det här är för intern server här. Om man kör Microsoft AD, då kommer det här troligtvis att vara ADFS, som är en tjänst kan man säga, som man lägger på någon server i sin domän. Och där är då konfigurerat en inloggning mot den här just resursen i cloud, alltså webbplatsen som vi har satt upp i cloud. Vad som kommer hända där, det är att du loggar in där. Och då kan du logga in med din vanliga inloggning, ditt användarnamn och lösenord. Och sen när man har gjort det, då kommer den här ADFS att redirecta tillbaka användaren och posta in det här svaret som man fick från den här inloggningstjänsten tillbaka till cloud webbplatsen. Och då plockar vi upp den här informationen och kan helt enkelt skapa en motsvarande användare i SiteVision. Och det här sker med hjälp av en trust kan man säga som man satt upp innan. Vi har utbytt metadata kallas det för mellan SiteVision och den här IDP:n längst upp innan. Och det vi byter egentligen certifikat varandra. Och vad som det innebär det är att det som kommer tillbaka efter inloggning från ADFS eller IDP:n här uppe, det litar vi på. För det kan vi kolla signeringsmässigt att okej, okay, med certifikatet och så vidare, att det är okej okay när vi kommer hit. Och där, i det svaret, så kommer det med attribut. I form av ett XML-dokument egentligen tekniskt sett. De här attributen, de stoppar vi in som attribut på användaren i SiteVision. Och sen används de på precis samma sätt som om de här attributen kom från katalogtjänsten som Fredrik beskrev alldeles nyss. Och då funkar allting som vanligt egentligen. Det som är grejen är att ni kan i princip konfigurera vad ni vill ha med hit ut. Alltså vad är det för attribut som ska skickas med? För problemet här, det är ju som vi försöker lösa, det som jag inleder med, det är ju att vi kan inte härifrån gå mot ert AD i cloud. Det är inte tekniskt möjligt. Det är brandväggar och ni vill säkert inte att vi ska ha en sån koppling från cloud. Så vi kan inte ta reda på till exempel vad användaren heter efternamn. Det måste ni skicka med. Vi kan inte ta reda på vilka grupper som användaren tillhör. Det måste ni också skicka med. Den informationen kan vi sedan använda för att populera den här sociala identiteten som vi har pratat om, användaridentiteten. Och vi kan också använda den för att behörighetsstyra redigeringssnitt och redigeringsmöjligheter i SiteVision med hjälp av virtuella grupper sen här nere. Det här är ganska enkelt att sätta upp. Även om det är kanske en komplicerad förklaring så är det ganska enkelt att sätta upp. Och vi har gjort det många gånger. Det som klurar till lite grann här och det som jag kommer på efteråt, det är att den här konfigurationen som Fredrik gjorde, så man kan hoppa tillbaka till den. Hade vi den? Du får steppa tillbaka. Vad sa du? Ja, du tänkte... Stängde du den eller? Nej. Ja, den stängde förresten. Jaha, okej. Okay. Ja, då ska jag inte göra det. Nej. Vart var vi då? Där. När man konfigurerar användarfält i SiteVision så visade Fredrik hur man gick in och satte upp ett katalogattribut att koppla till. Lite missvisande. Har man en katalog, ja, då är det där ett attribut i katalogen. Men har man en federering, då använder vi samma inställning. Fast vi matchar det mot vad ni har skickat in från inloggningen. Så att vi kan använda de här värdena. Vi kopplar ihop det, vi hämtar det från katalogtjänsten. Men det är det värdet som ni har skickat med från början. Som vi då populerar i det här användarfältet. Ja, det är väl ungefär som det fungerar. Och därför det blir lite klurigt att sätta upp det här när man inte... För att det är lite missvisande GUI för just när man hoppar in här. Man ska säga en sak. I SiteVision Cloud så har vi ju ingen katalog som det lagras i. Utan de här lagras direkt i SiteVisions databas, de här användarna. Och vi kallar det för Simple Users. Dåligt namn. Och attribut har jag beskrivit lite grann hur de kommer in från de samma attribut som vi får när vi loggar in. Och stoppas in i det här objektet. Och precis på samma sätt så skapas ju den sociala identiteten så fort den här användaren loggar in. Precis som vanligt. Sen i och med SiteVision 4 här så öppnar vi också ett REST API. Och det här är nytt. Jag är inte säker på att det kommer se riktigt ut så här när det släpps. Men vi får se. Grejen är den att
problemet som uppstår här, som Fredrik beskrev först här, det är ju att man måste logga in för att kunna söka på personerna. Det duger inte riktigt om man har en telefonkatalog till exempel. Eller om de här värdena förändras, till exempel titel eller efternamn förändras utan att man loggar in, då får inte Sitevision hjälpa det i cloud. Så det är ett problem. Och där har vi experimenterat lite grann med olika lösningar, och det vi kommer göra nu, det är öppna en möjlighet för att skjuta ut den här informationen till Sitevision när saker ändras i den interna katalog. Och det kommer vara ett REST API som ser ut ungefär så här. Där man i princip postar in en JSON-sträng med informationen om den här användaren. Där ID:t, det måste vara exakt samma ID som man skickar med i sin inloggning från IDP när man gör en samlinloggning, som jag visade hur den redirectar tillbaka. Så det här ID:t måste matcha de två, annars kommer inte det här uppdatera rätt objekt i Sitevision. Och där finns möjlighet att göra uppdatera och skapa nya och hämta det förstås. Med post, put och get. Så att det är väl ungefär så det är tänkt med de bitarna. Så att, och sen är det också så att här kan man skjuta in användare som aldrig har loggat in heller. Man kan ju lista igenom sin katalogtjänst med något skript och helt enkelt göra anrop, HTTP-anrop till den här adressen för att skapa upp användarna, om man har rättighet förstås. Mm. Ja, det här är just det. Domänen, namnet i den här adressen definierar ju den kommer peka på en webbplats i cloud. Så att om du har flera webbplatser så måste du skjuta det till flera. Ja, så är det. Kommer man använda det även för borttagning av profiler? Det litar inte med här, men problemet är att vi aldrig kan ta bort sociala identiteter. Det går inte idag heller. För grejen är den att om du har loggat in med en social identitet och till exempel postat ett inlägg, så vad ska vi göra med det om du tar bort den sociala identiteten? Vi kan inte ta bort sociala identiteter. Det vi kan göra, och det vi håller på att titta på nu till fyran, det är hur vi kan markera sociala identiteter eller användare att de är inaktiva. Det är det man kommer kunna göra. För vad annars kommer det stå... Man måste ha kvar identiteten för de som har postat. Annars det är historik över vad som har hänt. Även om du har slutat på där du jobbar, så har du fortfarande postat det här i ditt. Nej, precis. Och det är det som är grejen. Statusen på den kommer att vara att man kan sätta den som inaktiv eller icke-sökbar. Och det kommer att vara ett antal states man kan sätta på dem. Status på själva användarobjektet. Det är fyra. De här bitarna. Yes. Ja, absolut. Ja, det går mot API:t, så du måste ju logga in i ett anrop också. Så du gör egentligen, om man ska vara riktigt korrekt, så är det ett anrop innan då du gör inloggningen mot Sitevision. Det finns en inloggningsmetod också som är /svapi/login, tror jag. Och där gör du inloggningen. Sen har du kvar cookien och sen kan du göra ett jobb mot den. Så om du kör en curl till exempel, så måste du spara undan cookien. Ja, som inte har gjort någonting. Det är värst att vi kan inte veta det riktigt idag. Om de inte har... Nej. Och har de postat svårt. Någonting, ja, kan vi försöka precis, göra. Ja, kan vi se det. Nej, det går att ta bort dem. Det är inte det. De använder det i skolmiljö. Ja. Det är ju nya klasser. De är ju hundratals personer. Tusentals personer. Men de har ju fortfarande kanske gjort inlägg. Ja, men alla kommer kanske inte ha gjort det. Nej. Många, och då är frågan, ska man vill du ta bort dem då eller inaktivera dem? Det är ju... Begränsning hur många liksom inlägg. Nej. Belastar inte ner systemet. Nej, det är klart att sökindex blir större, men det är inget större problem med cloud för dem betala, eller för. Ja. Det är väldigt lite information som ser. Det är det här vi lagrar. Alltså det är ju väldigt lite. Japp. Vad säger tiden drar iväg som tusan här. Ja. Men vi kör på. Hoppas att det är okej för er också. Vi har en halvtimme efter här, så vi tutar och kör. Då kommer vi lämna användarhanteringen och prata lite grann väldigt kort om Sitevisions publika API. Och de flesta som sitter här kanske redan vet att Sitevision har ett publikt API för att komma åt Sitevisions data och Sitevisions modell.
Dokumentationen för API tittar ni under developer.sitevision.se/API. Men det här är i alla fall inte en komplett lista, men det är några utav de klasserna som exponerar social-relaterad funktionalitet. Det här är tre. Vad sa du? Ja, det är lite olika. Om man tänker den här collaboration group, Util, den tillkom ju i 364, att man kan skapa grupper. Men alltså, det där är ju någonting som har tillkommit. Säg att ni ser här 364, den senaste versionen som ligger ute. Ja, precis, exakt. Så ett axplock av det man kan göra utifrån API då. Och givetvis är ni välkomna och hör av er till oss om ni känner att vi behöver den här funktionaliteten också. Det här är fortfarande lite grann i sin linda då. Det här kan vi ju utöka ganska mycket då. Men som sagt, var kolla på developer.sitevision.se/API. Kan ni läsa på om API? Varje metod här är annoterad i API-dokumentationen vilken version de är okej från. Precis. Så går du och kollar Java-docken där. Mm. Ja, då kastar vi oss vidare in i dokumenthantering. Jag tänker prata lite om integrationen mot Microsoft Office. Vi kommer prata lite webdav och lite felsökningstips. Och en av styrkorna i social collaboration, anser i alla fall jag, är dokumenthanteringen. Som gör det möjligt att låsa, redigera och versionera filer. Både manuellt och via Office till exempel. Man kan köra via LibreOffice, tror jag också vi har stöd för. Och vi kan ju bara gå, för er som inte har sett dokumenthanteringsvyn här då. Hoppa in på ett dokument här. Vissa versioner av dokument. Härifrån kan jag manuellt hantera det här dokumentet. Jag kan redigera det. Jag kan ladda ner det, jag kan ta bort versioner av dokumentet och så vidare och så vidare. Men jag tänkte inte gå in på hur man gör det, utan snarare tekniken som ligger bakom och hur man får det här att fungera. Och i och med att man installerar Office så följer det med tillägg. Eller jag ska säga det först också, att det här exemplet som jag kommer köra nu, det kommer vara utifrån Office och Internet Explorer. Det skiljer sig lite grann från vilken webbläsare man kör. Men och i och med att man installerar Office i alla fall så följer det med ett tillägg i webbläsaren som Office installerar. Och det här tillägget är egentligen en SharePoint-plugin för att SharePoint ska kunna redigera dokument via Office. Men Sitevision använder sig också av den här pluginen för att kunna nyttja samma funktionalitet och starta en dokumentredigeringssession tillsammans med Office. Vi går tillbaks. Jag bara hade klippt ut där, slipper hålla på och hoppa fram och tillbaka. Och om man går in under internetalternativ, program, hantera tillägg, alla tillägg, så ser man att den här pluginen är installerad. Nu syns det skitdåligt där. Men den heter SharePoint Open Document Class. Och det här tillägget, det måste finnas på plats för att dokumentredigering via Office ska fungera. När jag klickar på, kör en liten demo där också. När jag klickar på den här redigeringsknappen, det som händer då, det är att JavaScript i Sitevision kommer kolla på filändelsen på det här dokumentet och kolla om vi tycker att det är en filändelse som Office kan hantera. Och är det så att det är en sån filändelse, då tar vi den URL:en som det här dokumentet pekar på och så skickar vi in den till den här SharePoint-pluginen som i sin tur kommer att skicka den vidare in till Microsoft Office och klicka igång Office och sen kommer Office att börja prata med Sitevision. Så, om jag klickar redigera här. Det är väldigt stort det här, men så dyker upp en inloggningsruta här. Och den här inloggningsrutan, den dyker upp på grund av den här sessionen som vi har med våran inloggade användare mot Sitevision. Den skickas inte vidare ifrån browsern och in till Office. Så Office har ingen aning om att vi redan är inloggade. Och det här är ju ett irriterande problem, för man tycker vi är inloggade i Sitevision, då borde vi kunna redigera dokumenten direkt. Men det är någonting som vi håller på att forska i. Vi har lite idéer på hur
vi kan lösa det här problemet då. Och när vi löser det problemet så kommer vi även lösa det problemet när man har till exempel en samhällsinloggning. För då har ju inte vi autentiseringsuppgifterna hos oss. Så alltså kommer det inte gå att redigera dokument då. Men det är fullt lösbart och vi kommer att hitta en lösning på det till 4. Precis, exakt. Men just det här, så här ser ut i 3. Och det man kan säga också då, det är att Sitevision använder sig av basic autentisering vid dokumentredigering. Och Office kräver då att kommunikationen med Sitevision sker över HTTPS. För annars så kommer inte Office att öppna det här dokumentet. Det kommer inte öppna som skrivbart. Det kommer att öppna. Nej, precis. Det kommer att vara läsbart. Ja, liksom. Men man kommer inte få den här interaktiviteten att man kan skriva, uppdatera och låsa och så vidare. Hopp. Jag fyller i mina användaruppgifter här. Och nu då så kan jag börja och redigera det här dokumentet. Det man kan se också på nu ska vi se på profilsidan här eller på det här dokumentet, det är att filen har låsts. Och i och med att man öppnar det här dokumentet så låser Office automatiskt den här filen och jag kan börja editera dokumentet. Blir lite hoppigt här, ni får ursäkta. Så här ser det ut, en typ en schematisk bild över hur det fungerar. Vi pratar HTTP eller HTTPS med Sitevision. När vi trycker på när redigera-knappen så kommer Sitevisions JavaScript att trigga SharePoint-pluginen som i sin tur drar igång Microsoft Office. Och sen kommer kommunikationen mellan Office och Sitevision ske över HTTPS och med WebDAV-protokollet. Och det man kan säga om WebDAV, det är en utökning av HTTP-protokollet. Och WebDAV är ju till för att kunna hantera resurser över internet på samma sätt som man kan hantera filer och kataloger lokalt i ett lokalt filsystem. Och Sitevision implementerar nivå 2 av WebDAV, vilket innebär att vi måste stödja ett antal utökade metoder till HTTP-protokollet. Jag tänker bara rapa upp dem. Det är lock, unlock, prop, find, prop, patch, mk, call, copy och move. Vill ni veta mer om dem så då får ni läsa specen. Vad de gör och så. Några är lite självförklarande och sådär. Och det är ju viktigt att se till att brandväggar och sånt som står framför Sitevision, att de släpper igenom de här metoderna. För gör de inte det så kommer inte dokumentredigeringssessionen att fungera. Och det gäller ju även de vanliga HTTP-metoderna, post, get, put, head. Och även de, det finns en lite ovanlig som heter options, som Office använder sig av för att, den gör det i början av dokumentredigeringssessionen för att ta reda på vilken version av WebDAV som Sitevision implementerar. Men det har hänt att det inte har fungerat på grund av att man inte har släppt igenom de här metoderna. Jag tror att lite standardinställningar på vissa brandväggar inte släpper igenom de metoderna. Precis. Då blir det problem, så att det är bra att tänka på. Exakt. Och, det man mer kan säga då, det är att versionering spesas inte av WebDAV-protokollet, utan det är någonting som vi implementerar internt, det här att när man stänger igen sitt dokument att det blir en ny version. Men vi kan ju göra det. Jag ska se vart jag hade min Word-session. Jag editerar lite grann här. Jag sparar. Vi kan stänga ner hela Office. Vi går tillbaka. Går in på testdokumentet här. Och vips så ser vi att en ny version har skapats av dokumentet och att Office har låst upp det här dokumentet. Så fungerar integrationen mot Office ja, på det sättet. Tänkte ge lite felsökningstips också. Som ni ser så är ju den här dokumentredigeringen ett ganska komplext område. Det finns mycket att felsöka och många av de delarna som ligger utanför Sitevisions kontroll. Vi pratar webbläsare, versioner av Office, vi pratar brandväggar, kundmiljöer som vi inte alltid kommer åt. Så innan man kontaktar supporten så finns det några hyfsat enkla grejer man kan göra. Det första är att verifiera att den här SharePoint-pluginen är installerad.
Det andra är att verifiera med om man kan köra Fiddler eller man har någonting annat så att man kan se att samtliga de här anropen når igenom fram till SiteVision. Det är även bra att verifiera att certifikatet som den här kommunikationen sker över, att certifikatet är giltigt och att man har slagit på så att man kan köra HTTPS emellan Office och SiteVision. Man kan även testa om det går att nå den här filen via en webbdev klient, till exempel Kadaver. Och då ligger gruppfilerna ligger enligt den här strukturen då. Så ligger under webdev/groupfiles och sen så ligger grupperna och under grupperna ligger dokumenterna. Och här måste man ju vara med och ha behörighet för att kunna se överhuvudtaget vilka grupper som finns och vilka gruppfiler som finns i grupperna och så vidare. Och i sista hand så kan ni alltid kontakta supporten så ska vi hjälpa er med era problem. Jag hoppas på att Fredrik sitter där en vecka. Precis, ja. Exakt. Det var det om dokumenthanteringen. Nu har vi gått över 10 minuter. Ja. Men... Jag kan ta det snabbt. Live-uppdateringar i SiteVision Social är ju egentligen att aktivitetsflödet, om man har det öppet, om man postar någonting så att man egentligen ska se det in i inlägget, så kommer det automatiskt att uppdateras. Vi använder idag WebSocket, alternativt long polling. Och om ni inte vet vad det är så är det ju WebSocket en utökning av HTTP också, där man har en dubbelriktad kommunikation mellan webbläsaren och servern. Så vi kan lätt pusha ut de här meddelandena. Long polling betyder egentligen att man kopplar upp sig med en HTTP-anrop, så ligger man och väntar mot servern i en minut typ, att det ska komma ett svar. Och sen om man får ett svar, då tar man emot det, sen skriver man in det i sidan och sen så kopplar man upp igen. Så de är alltid uppkopplade. Och den där long polling, det är för bakåtkompatibilitet med äldre webbläsare som inte har WebSockets. Det som är grejen med WebSockets är att vi använder idag en port. Den stod inte där. Men... Nej. 70 eller 70. Vi använder ytterligare en port. Jag kan kolla upp vilket nummer det är på den. För att just göra uppkoppling till WebSockets. Och det beror på vår implementation av eller vår version av Tomcat som vi använder i SiteVision 3. SiteVision 4 så kommer ni inte behöva den extra porten öppen mellan klienter och server. Då har vi gått tillbaka till att använda port 80 eller port 334. Då ska det funka. Bara rakt av. Det ni kan se för att felsöka där, det är att ni kan öppna utvecklingsverktyget i Chrome till exempel. Där kan ni se i JavaScript-loggen eller konsolen om den försöker koppla upp sig och lyckas. Det står där när WebSocket connection connected eller något sånt där. Så det är ganska lätt att felsöka om man inte har, om det inte fungerar. Det man ska tänka på det är att man måste ha öppet på den här porten förstås mellan server och klient. Och har man någonting emellan, som till exempel en lastdelare som vi har i cloud-miljöerna, så måste man tänka på att det här är ett HTTP-anrop vid första anropet när man gör en WebSocket-uppkoppling. Men det som händer med en WebSocket-uppkoppling det är att det står en header i den som säger upgrade protocol och sen står det WebSocket. Och efter det så är det en TCP-koppling. Alltså en dubbelriktad koppling mellan server och klient. Och det måste man tillåta genom webbläsaren. Så man kan inte fortsätta tro att det här är en HTTP-connection. Så det där är lite klurigt. Och vi kan hjälpa er med exakt hur man gör till exempel i en BigIP-miljö om det känner att den inte får till det. För det har vi gjort själva. Men det kan vara lite klurigt. Så live-uppdateringar är... Det är rätt häftigt. Vi har det på flödena och vi har det på alla kommentarer. Vi har det på filer som uppdateras. Vi har det på kommentarer på filer och så vidare. Så det finns lite tweaks där man behöver titta på. Exakt. Då är vi i princip klara för att summera. Användaridentiteten, en hållare av social collaboration relaterad information för användaren, unik per webbplats. Med hjälp av användarfält går det att bygga avancerade lösningar med små medel. Och dokumenthanteringen via Office sker med WebDAV över SSL med hjälp av en plugin i webbläsaren. Och med det får vi tacka för oss. Tack så mycket. Tack.